Ja, den här artisten kanske ni har koll på. Ja, precis. Det är ju Avicii. Och ni känner säkert igen den här vita bollen. Jajamän, det är Globen. Eller Ericsson Globe som den egentligen heter. Men nu byter arenan namn till Avicii Arena. Den döps efter den världskända artisten Avicii. Eller Tim Bergling som var hans riktiga namn. Han dog för 3 år sedan efter en tid av psykisk ohälsa. Alltså när man mår dåligt i känslorna och tankarna. I Avicii Arena ska det fortsätta vara konserter och sportevenemang. Men det ska också vara ett ställe där man kan träffas och prata om just psykisk ohälsa hos unga. Mm.